ändå. Ja. Sen har vi en kristen bok här också. Ja, Johanna och Leif. Japp. Det är Johanna, nej. Hon är asiat tydligen. Så hon kanske är adopterad eller något. Men det handlar ju inte om det. Det handlar ju alltså om att hon har en kompis som heter Leif. En gammal gubbe alltså. Han har varit sjöman. Och han... hon hälsar på honom lite då och då. Men sen så dör han. Ja. Och sen får hon nya kompisar. Och så... Men han har ju pratat lite om Gud där innan och att han blir ju sjuk. Han kommer på sjukhuset och säger han att jag kommer nog inte hem till höghuset mer. Jag vill hellre komma hem till Gud. Hem till Gud? Var är det någonstans under Johanna? Det vet jag inte precis, säger Leif. Det kan man inte veta. Hon tänder ljus och pratar med sin mamma. Vet du vad jag tror, säger hon till mamma. Jo, att när man är död, då är man levande hos Gud. Och sen så gungar hon här, det kommer fram en kille. Så, hej på dig lilla tjej, ska jag ge dig fart, säger han. Testa den nästa gång alltså. Jag tror det är en bra raggningsreplik. Funkar inte bara vid ett visst klockslag, utan hela kvällen antagligen. Ja, tidigt på kvällen. Jag tror det. Jag tror det kan vara bra. Ja. Men i alla fall, du har ju börjat komma in på gamla personer. Ja, precis. Gamla personer. Gamla personer ligger ju närmare döden än vad yngre personer gör, även om... Det tycker man ju ofta. Om man har hyfsad levnadsstandard och sådär. Ja, det ju äldre man blir desto... Mm. Kommer man till sin egen död. Och ju äldre man blir, desto mer glömsk blir man. Så ja. Det skulle kunna hända som så att man glömmer bort att man är död. Om man nu... Men jag har glömt bort den, så vems tur är det? Ja, det är ditt drag. Det är mitt drag igen. Det hände just huvudpersonens mormor innan mormor glömde att hon var död av Ylva Karlsson och Anna Bengtsson. Jag hade en flicka som är huvudperson. Hon berättas ur hennes perspektiv. Hennes mormor är död, men en gång så glömmer hon bort det och kommer gående över gården till Loport. Johanna heter huvudpersonen här som du berättade. Hon heter också Johanna. Heter också Johanna. Mm. Är det vanligare att folk man känner dör om man heter Johanna? Har vi någon statistik på det? Ja, alltså det borde väl vara så att det namnet som är vanligast borde ju också ligga högt i den statistiken, kanske. Eller? Och mormor, de ger sig ut i det fina vädret och... Vi kan gunga, säger jag, gå bort mot gungställningen. Ja, gunga. Ja, gunga igen. Nu ser jag kopplingar igen. Och de leker tillsammans. Men hela tiden så är det så att mormor, hon känner någonstans att hon har glömt något. Men hon vet inte vad det är. Och Johanna då försöker såklart leda in henne på andra spåren så att hon inte kommer på att hon är död. Att hon är död, för det tycker hon. Då skulle hon bli ledsen mormor om hon kommer på att hon är död. Så borsta tänderna, frågar hon till exempel, är det du har glömt? Nej, det är något annat. Och till slut så, mormor, hon vill gå hem till sin egen lägenhet. Men där bor ju en annan nu, så det går inte. Men de går till kolonistugan istället. Och där har de tur och stöter inte på Matta och Peter som är då mormors kolonigranne. Ja, det hade ju blivit svårt att förklara för dem varför mormor är ute och går när hon är död. Precis, då måste de ju på något sätt berätta för mormor att hon är död. Och det är det hon försöker undvika genom hela berättelsen. Det är väldigt jobbigt att få veta att man är det. Ja, man kan bli ledsen som sagt, som hon själv uttrycker. Mormor kan bli ledsen. Till slut så går de då hem igen till pappa och pappa, vilken överraskning, säger pappa till mormor. Men han låter lite spänd. Jaså, säger mormor misstänksamt, ska du inte hjälpa mig med kappan och sådär? Jo visst, säger pappa. Han tycker det är lite märkligt han också, men såklart han är glad för sin mormor igen. Och till slut så kommer mamma hem och de kommer fram till det oundvikliga, så de måste berätta för mormor att hon är död. Kommer du tillbaka, frågar de mormor. Nej, det tror jag inte, säger hon det här. Hon stannar en stund där och spelar kort. Ja, hon stannar en stund och spelar kort först. De äter fiskbullar och glass och spelar kort. Men mormor, hon behöver inte äta. Hon vill säkert inte äta fiskbullar. Det var också positivt med att man något som är positivt med att man är död. Man behöver inte äta. Ja, det är om man får leva. Ja, precis.
Ja, en del lever för att äta, men det... Mamma, du lever inte mer, säger mamma, och mormors lever ut. Gistan, säger hon. Hur kunde jag glömma det? Ja, hon vill inte så... Eller hon kommer... Hon vet ju det egentligen då, kanske. Det var det att hon har glömt bort det. Mm. Och jag tycker ändå att mamma och pappa, de accepterar ganska fort det här. Hon kommer att hälsa på fast hon är död. Ja, det gör de. Så det är frågan om hur du står till med moraliteten. Ja, det kan man ju fråga sig. Jag såg liksom en så tydliga ledtrådar om att det här skulle vara någonting som huvudpersonen inbillar sig. Nej, det skulle vara att pappan blir pappans reaktion, men kanske... Nej, för jag menar, ifall det skulle vara så att föräldrarna aldrig överhuvudtaget märkte att mormor var ute och gick. Mm. Utan att, ja, precis när dörren öppnades då hade mormor hunnit undan. Så här. Mm, ja. Då hade jag tyckt att, då hade man kunnat ha argument för en optativ modalitet. Alltså att hon bara har fantiserat ihop allting. Vi hittade i alla fall inga sådana tecken. Men som du sa att mormor egentligen vet om att hon är död. Det är frågan om vilket minne som har påverkat mest. Alltså långtidsminnet eller närminnet. Ja. Ja, nej, men det är ju förmodligen närminnet. Ja, det är nog det. Det är ju, och de säger ju också att anledningen till att mormor glömmer bort saker är att hon är gammal. Mm. Och då är det ofta den här minnet som... Mm, precis. Så att jag menar, hon kommer ju ihåg... Hon kommer aldrig iväg liksom till andra sidan innan hon glömmer bort att hon egentligen är död. Så. Ja, det vet man ju inte riktigt om hon har varit på andra sidan redan. Men just nu, hon glömmer bort det och därför är hon ute och går här. Det framgår inte vad hon har varit. Nej, tills det är bara nu. Att mormor, att... Det pratar hon inte om. Mormor kommer gå. De frågar inte ut henne, ja men hur är det att vara död, liksom, ja. Har du träffat den och den och den? Och... Have you seen God? Ja. Have you seen? Ja, men där ser du klart. Ja. Ja, är det mitt drag? Ja, det är det. Ja, okej. Okay.